Jag heter Erik Berndalen och jag är kompositör. Och det som gästerna fick höra var jubileumsmarschen för Sverige i tiden, som jag har fått äran att på beställning av Försvarsmakten genom försvarsmusiken komponera till firandet av kungens 50 år som regent. Jag ville att den skulle vara festlig, triumferande, mäktig, glad. Och det fanns också önskemål om att den skulle innehålla några små folkmusikaliska element. Jag har också tillåtit mig på några ställen att citera Kungssången av Otto Lindblad. Att den också innehåller kontraster och berättar en historia, vilket bra militärmusik faktiskt ofta gör. Jag hoppas att det ska höras när man lyssnar på marschen, att det är en berättelse av något slag.